En pelikan, den antecknar jag, En pelikan sed Nordhemsgata. Ja, men det är ju en pelikan, vet du. Hur kan du se då sån i Göteborg? Ja, men du, titta här i uppslagsverket här borta till exempel. Där står det så här: negrer finns i Afrika. Och sen går vi ner på avenyn här bort. Då har vi plötsligt en neger där, en neger där, en neger där. Negrer everywhere! Det är fan samma sak med pelikanerna, vet du. En och annan tittar förbi er, fast de egentligen inte ska finnas här. Tror du att de köper den förklaringen på Ornitologiska riksförbundet? Ja, men så himla cranky man kan fan vara då, vet du. Jag kan fan ändra på det, vet du. Stryk en pelikan sed Tunisien! Tunisien, ja.